Hallå allesamma i Pontus här med en ny video och jag tänkte bara säga, vissa av er vet vad Twitch är. Och jag, min friend, vart scammad. Han åkte in, vet du, en infon kostade 30k till en kille och jag skulle bara berätta det och ja. Så lite inte på alla. Min röst kanske är lite konstig. Men ja, jag håller på att göra nytt lag och håller på att få nu. Och jag hoppas att ni är liksom bra. Och här kommer han som varit gammal. Och ni skulle bara berätta det. Men jag vet inte varför jag skrattar, men jag vet inte varför. Men jag har varit också skammad igår. På Twitch heter han JMcKay99. Jag lockade in. Jag vann att köra Wingman mot 15k. Så vann jag, eller 20k först, så vann jag, så gav mig det. Så körde vi igen. Så vann jag, så tog jag mina pengar, bannade mig från Plata och blockade min så att jag inte kunde skicka sms till han. Så tog jag coisen och allt såhär. Så, och det var allt för den här videon. Och hej då!